Hej hej och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. Här har vi dagens projekt i sitt slutskede så att säga. Och det är en ordentligt lång halsduk som jag har virkat på längden faktiskt. Och det här är en tubhalsduk. Jag har alltså virkat runt, men man skulle också kunna göra den här som en lång halsduk om man vill det. Jättefint garn här. Och som ni ser så är det dubbelstolpar som jag har använt mig av när det kommer till mönstret. Så jag ska börja med att visa garnet här, och det här känner ni igen om ni följer den här kanalen. 80% akryl, 20% ull. Och här om vi tittar ovanifrån så ser vi garnet i sin helhet så att säga. Det är då två färger, tre snarare. Det är liksom en gradvis övergång mellan en kall rosa som sen går över till typ persika, för att bli orange till slut, och sen går den väl tillbaka till en ljus puderrosa färg skulle man kunna säga. Och jag ska ju börja inuti här så jag kan dra ut den här delen av garnet som faktiskt är puderrosa. Och vi ska också ta oss en närmare titt på själva garnet. Det här är nämligen av den varianten som består av flera smalare trådar som man ser ganska tydligt. Och när den här färgförändringen sker, då är det liksom med en tråd i taget, och det är det som gör att den blir väldigt gradvis och subtil. Okej, jag ska prata om själva mönstret här då. Dubbelstolpar som ni kanske såg. Och faktum är att jag ska virka på längden. Så våran första rad nu kommer att bli jättelång. Och jag ska inte räkna antalet maskor, utan vi ska ha 120 cm. Så jag virkar på här. Och när jag känner att vi har kommit i närheten av önskad längd så kommer jag att ta fram mitt måttband och kolla. Så som sagt, det är en tubhalsduk det här ska bli då. Så 2 varv åtminstone, kanske 3, runt halsen. Så för att göra det enkelt för mig här så har jag nu vikt den här dubbel. Så vi vill ha 60 cm då. Och ja, det verkar som att vi faktiskt kommer upp i exakt det. Perfekt. Så det är då 120 när den här inte är dubbelvikt. Och nu ska vi bara se till att vi inte har några, att den här inte har tvinnat sig någonting. Så vi får lägga ut den här platt och snyggt, i och med att vi ska virka i en loop så att säga. Så se till att den är fri från att den har tvinnat sig. Speciellt här på slutet ser det väldigt riskabelt ut med det. Så där, och sen ska vi då hitta den allra första maskan, och där ska vi gå in med våran virknål och vi ska fästa med en smygmaska. Så nu har vi liksom en gigantisk loop här och vi kommer bara virka runt. Om ni nu inte ville ha en tubhalsduk utan ni ville ha en lång halsduk, så låter ni givetvis bli det här steget då. Och vi ska ha 3 luftmaskor för höjden. Vi ska nämligen göra dubbelstolpar då. Okej, så vi sätter igång på en gång här med våra dubbelstolpar. Och inga konstigheter, vi går ner som vanligt där vi ska gå ner så att säga. Hoppar inte över någonting eller så. Så bara en dubbelstolpe per maska här. Och färgen som vi har just nu är då den här ljust puderrosa färgen. Okej, nu är första raden avklarad här. Och som ni ser så blir det ju väldigt högt när man gör dubbelstolpar. Så det kommer inte ta så lång tid. Vi behöver inte så många rader för att det här ska bli så brett som ni vill ha det. Okej, jag ska ju avsluta den första raden med att fästa med en smygmaska. Så varje gång vi påbörjar en ny rad så gör vi 3 nya luftmaskor då för höjden. Och liksom påbörjar ny rad. Så nu när vi gör andra raden så ska vi göra som följer. Vi ska fortsätta med dubbelstolpar, men vi ska nu gå in mellan var och en av de här dubbelstolparna i raden under. Och vi har ju inte gjort något mellanrum, vi har ju liksom inte gjort luftmaska emellan eller någonting. Men det är ganska löst. Jag antar att virknålen är ganska stor i förhållande till garnet. Så det är väldigt luftigt. Så det är inte svårt att komma emellan här. Så vi går alltså ner emellan då varje. Och förutom det så är det inga konstigheter. Så var och en av våra nya dubbelstolpar går ner emellan där. Och när vi har kommit en liten bit så ser vi då att det här är liksom nästan som en stegeffekt. Det blir ju liksom som ränder eller vad man ska säga. Ja, stolpar. Men i och med att vi går ner emellan så ser det ut som att de hamnar varannan här. Och det ser faktiskt ut som att vi har virkat. Att vi liksom har hoppat över en maska mellan varje dubbelstolpe. Men det har vi faktiskt inte. Så när man gör dubbelstolpar utan mellanrum så brukar det bli ganska kompakt. Men som sagt, virknål 7 mm. Hade man velat ha ett kompakt resultat så kanske jag hade tänkt mig 5 eller 6. 5,5 kanske. All right. Vi fortsätter här på rad 2. Och vi har ju fortfarande ett enfärgat garn här. Vi har inte kommit fram till något färgskifte riktigt ännu. Och som alltid med dubbelstolpar så går det ganska snabbt här faktiskt. Så på det sättet så är det ju väldigt tacksamt med dubbelstolpar. Nu har jag kommit runt här. Så jag är klar med rad 2 och det återstår bara att fästa då. Precis som jag gjorde med första raden med en smygmaska där. 3 nya luftmaskor. Nej, jag skojar bara. Det räcker faktiskt med 2. Och varför räcker det med 2? Jo, därför att jag ska gå ner på en gång så vi behöver liksom inte en för avståndet så att säga. Vi går ju liksom ner innan vi har kommit fram till den första stolpen så att säga. Nu kan vi ta oss en titt på färgövergången här som är väldigt smyg. Den sker i smyg. Så om vi tittar noga på garnet här så ser vi 3 tvinnade trådar här. Och det är alltså en åt gången som byter färg. Så man ser det knappt. Vi ser lite grann här att den går över till en aprikosorange färg. Jo, lite syns det faktiskt. Och detta sker precis i samband med att vi påbörjar rad 3. Alltså det är ju praktiskt att det sammanföll. Okej, vi fortsätter precis som tidigare då. Så det är dubbelstolpar i varannan. Eller varannan är det inte alls. Vi går ner mellan varje dubbelstolpe. Var vad jag skulle säga. Okej, ett litet tidshopp där då. nu är jag nästan klar. Och jag har en bit kvar, men tänk på att varje rad är 120 cm av dubbelstolpar. Så det krävs ganska mycket garn för att det ska bli en hel rad så att säga. Och jag tror knappast att det här kommer att räcka. Så jag avslutar här. Och vi har precis hunnit få med en rad av den här nya kalla rosa färgen här. Så nu kan vi ta oss en titt här på resultatet. Vi började alltså med den här puderrosa färgen som sen gick över till en aprikos och sen orange färg, och sen gick den i sin tur över till den här kalla ljusa rosa färgen. Väldigt fint faktiskt. Ja, och som sagt, det är en tubhalsduk som kommer ligga flera varv runt halsen här, så här på ett ungefär kommer det se ut då när ni har den på er. Väldigt håligt resultat också med tanke på att vi inte gjorde några mellanrum här mellan stolparna. Man ser ju tydliga gluggar här emellan, och det kan ju vara trevligt om det liksom inte är 30 grader kallt utan lite mer slutet på vintern, tidig vår som vi närmar oss nu. Okej, det var i alla fall allt för dagens video. Tack så mycket för att ni hängde med. Ge mig gärna en tummen upp och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Tack så mycket och vi ses nästa gång.